Hej, den här yogan är inriktad på rygg, nacke och axlar och hur man genom träning kan bygga upp en starkare rygg. Ett av yogans mål är att ryggraden ska bli lika flexibel och stark i framåtböjningarna som i bakåtböjningarna, sidsträckningarna och i vridningarna. Och en stark och flexibel ryggrad sägs ge ett långt liv, och vem vill inte ha det?